Hallå och välkommen till dagens begivenheter. Idag är det mopedköp. Test nummer 2. Mina ben. Nu stänger dörren. Vänta, jag ska bara tina upp foten. Men hallå, jag får nog ta på mig jackan då. Vovan. Får vi se vad som händer. Vi har kört 5 mil ungefär. Men man ser ju vem som är. Ja, vi gör det. Så är det bara för att det är oss som ska. Det skulle jag kanske nöja oss med som var så på moped. Men jag har också kört moped, eller? Det där är bara tuta och köra. Jag har suttit en box där antagligen kanske. Och då, man sätter sig på den så tar ner den från stödet och så sätter du den på den. Ja. Ta ner den, putt ner den. Så ja. Och så sätter du den på den. Ja, med benen nere då naturligtvis. Bägge benen nere. Så. Och sen så. Då kör vi ner på grusväggen en bit. Ja, han var inte så långt efter han då. Nej, det är bara för jag ligger och kör i 40. Så. Men jag tänkte eftersom vi ska svänga här framme så... Sväng höger till Förlandavägen. Ja, ska vi svänga höger här. Men det huset kör jag igen. Ja, men vi körde och kom på denna vägen innan så. Så det är nog det. Det var här den sa jag skulle svänga in, men jag gjorde inte det. Jag körde rakt fram istället. Ja, jag tänkte inte svänga in där. Det var där. Nej, för jag tyckte den vägen såg liten ut om man säger så. Ja, det var ju inte bättre det. Nej, det var inte bättre den andra vägen. Är du nedkyld nu? Jag sa ju att du behöver nog behöva ha med dig byxor. Men du får ju öppna dörren, gumma. Du släpper ut de där sakerna innan de river sönder hela huset. Tror jag inte. Ta den för mig, Jonis. Ta med den in bara. Hur går det? Jag tar en iskalla fötter för jag får inte ner den. Men jag kan också öppet. Ja, nu gör vi så här. Så. Ja, får du sätta på låset och så. Hemskt vad hon blir glad. Kissar du på den, Alice? Nima! Nima! Hej, Nima! Oj. Jag har varit så länge i mitt tält. Åh, stackars dig. Ja, får vi gå in. Ja, så var det färdigt. Är du frösen? Ja, hur låser han? Låser han? Men du får ju... Den kanske inte ska stå här. Nej, vi kan sätta in den där. Ja, men det kan vi inte göra nu. Du ser ju hur mycket brott det är i vägen. Jag får stå här så länge, så får vi fixa det sen. Men du får öppna här bak. Ja, vad är det man gör? Jag vet inte. Jag vet inte.
Ja, det var en lång dag. Fast den var kort för er. Men den var lång för mig. Ja, äntligen slut på tjatet om moped och allting. Nu är det klart. Uppdrag utfört. Så nästa gång som någon tjatar om något fordon här så är det väl Maja då med bil. Sen hoppas jag att den här mopeden håller. För att annars så måste vi laga den. Min bil står fortfarande på verkstad så det är svårt att köra den för oss. Det är kul. Jag fick ju köra lastbilen eller skåpbilen några månader i alla fall innan den fick stå på verkstad. Men det är alla sånt som händer. Vi får leva med det så länge. Men det var en fin dag. Det var ju sol i alla fall. Det har inte varit sol på länge fastän det blev bara 4 grader ett tag. Så att min son körde 5 mil med mopeden i 4 grader, det är imponerande. Men det tog en stund att komma hem i alla fall. Men till slut så är vi hemma. Och han är glad. Och jag är glad. Att det är över. Så, vi syns nästa gång. Ha det så bra. Varje sekund är chansen under allt. Och glöm inte att prenumerera. Som alltid. Vi syns nästa gång. Tudelu. Nej, förlåt. Hej då.